För 20 år sedan kom det en unik lag i Sverige. Den sa att alla människor ska ha rätt till ett värdigt liv oavsett vilket handikapp man har. Men någonting har förändrats. Kvällens Kalla fakta handlar om en ny marknad. En marknad där konsulter reser runt i landets kommuner och lär ut hur de ska säga nej till svårt funktionsnedsatta som behöver hjälp. Nu sätter jag ner foten som assistanschef. Jag säger till dig, take it or leave it. Varken du eller jag hade tyckt att det hade varit acceptabelt ifall någon annan hade fattat de besluten gällande våra liv. Men nu är det faktiskt att när vi duschar dig så är det så att vi erbjuder dig en dusch med lite mindre tvål. Det här var fullständigt förskräckligt. Förhållandevis en liten grupp som äter upp mycket pengar. Det här är inte det samhället som jag har trott på. I ett solidariskt samhälle, man tar hand om de som behöver det. Det är borta. Omröstning utfört med 280 ja, 14 nej. En ledamot avstår från att rösta. Kammaren alltså bifallit utskottets hemställan. Det är drygt 20 år sedan. LSS, lag om stöd och service till vissa funktionshindrade, antas. Oavsett funktionsnedsättning ska du ha goda levnadsvillkor. Det kan ske genom till exempel personlig assistans, ledsagare eller stödfamilj. Det är att man ska få möjlighet att leva som andra. Och ha delaktighet i samhällslivet. Barbro Levin är en av landets ledande forskare på funktionsnedsattas rättigheter. Hon beskriver lagen som helt unik. Jag skulle säga att den var totalt revolutionerande. Vi var ju unika här i Sverige med en sån lag. Och jag tror aldrig vi kommer att se en liknande lag igen. Det är en fantastisk välfärdsreform för de personer som har rätt till stöd enligt LSS. Han låg i respirator de första dygnen och vi visste inte om han skulle överleva eller inte. Men han är en helt otroligt levnadsglad kille och han inser verkligen inte sina begränsningar utan han vill leva livet precis som vi gör. Sara Gustin är på väg att hämta sin 7-årige son Jack. Jack har en CP-skada som påverkar all hans motorik. Han har inget tal och han behöver hjälp med nästan allt. Hej, hur har du haft det idag? Har du haft det bra? Vi lyfter dig till rullen på en gång. Att bära omkring Jack är fysiskt tungt. Men den mentala pressen är också stor. Och Sara har varit sjukskriven för utbrändhet. Är du med nu, gubbe? Ska vi gå? Situationen påverkar även Jacks lillebror och pappa. Det är ju hemskt att erkänna att man inte orkar. Det är det. Så. Men vissa perioder, då mår vi ju inte alls bra. En LSS-insats som kommunen betalade blev räddningen. Jack fick en stödfamilj. De tog sig an Jack så han fick leva ett lite mer vanligt familjeliv. För de var ju aldrig tyngda av sin verklighet på något sätt. Utan de tog emot Jack med energi och öppna armar. Och hittade på saker som vi aldrig ens kommer ut på. De åkte skidor med honom. De gav sig ut på cykelturer. Och sen framförallt att han lekte och skapade den här fantastiska relationen med Tove och Klara då. Men några veckor innan julen 2011 meddelar kommunen att stödfamiljen ska dras in. De anser att Jack har goda levnadsvillkor ändå. Det har liksom inte varit någon fråga ens om vi har behövt det eller inte. Utan det har verkligen varit så tydligt av alla inblandade. Och så det kom lite som en chock.
Men vi trodde nog även då att nej, men det här är ju liksom ett misstag. Det kommer de ju ändra när de får reda på hur det verkligen är. Och så. Men så blev det inte. Så. De har specialiserat sig på att hitta kryphålen för att kunna säga nej. Vi får ett tips till redaktionen. Konsulter reser runt i landet och lär kommuner hur de ska ge avslag till personer med svåra funktionsnedsättningar. Uppgiftslämnarna vill vara anonyma. Det enda som tas upp är hur kommunerna ska kunna säga nej. Hur man ska kunna frångå möjligheten att ge personlig assistans eller andra insatser. Det är ett oerhört förakt. Ett av företagen som pekas ut är Kommunlex. De utbildar och vägleder LSS-handläggare. Vi ringer till flera kommuner för att höra om de anlitat bolaget. Det kan vi säga att vi gör. Så var det ju Kommunlex där då som var det som kom upp i huvudet. Kommunlex har vi haft, Jonas Reinholdsson. Och det har varit bra tycker vi. Kommunlex drivs av juristen Jonas Reinholdsson. Första gången vi ringer honom säger han att han inte bara talar om avslag. Nej, ska jag inte säga. Jag pratar lika mycket rättigheter och att man är berättigad, faktiskt. Men stämmer det? Vi vill höra hur Kommunlex arbetar och kommer att besöka en av deras föreläsningar med dold kamera. Men först ska vi till Furuboda folkhögskola, som varje år arrangerar sommarläger för funktionshindrade. Här kan de få uppleva det liv som vi andra tar för givet. Camilla Olofsson har en grav utvecklingsstörning. Hon kan inte tala och har kraftigt nedsatt syn. Hon älskar sång och musik och på Furuboda kunde hon leva upp. Allting var så fantastiskt. Och alla dessa aktiviteter som vi kunde vara med på som inte Camilla har haft möjlighet att göra tidigare. Och det tycker jag personalen som hon har haft med sig, som har jobbat med henne under veckan, säger att de har sett henne på ett nytt sätt jämfört med hemma. Men i år blev det inget sommarläger för Camilla. Kommunen ville inte betala och tyckte att hon hade goda levnadsvillkor ändå. Kommunen har alltså ändrat uppfattning trots att Camillas tillstånd inte förändrats. Nej, alltså hon har ju inte förbättrats, så att det har ju inte hänt någonting åt det positiva hållet som gör att hon klarar sig bättre själv. Och vad jag vet har väl inte lagen förändrats heller, utan lagen är ju densamma som tidigare. Men jag tycker det är förfärligt att människor som är så utsatta och som är så totalt beroende av andra människor att de förlorar mycket av livskvaliteten genom att de inte får åka iväg. Ja, vi kan se det både när det gäller våra korta kurser som nu på sommaren, men även i de långa kurserna där tidigare så har både kommun och landsting varit mer generösa och mer öppna för att det finns verksamheter som faktiskt gynnar deltagaren som får kosta. Och det kan vi se att de senaste åren så har det förändrats. Så är det. God morgon och välkomna ska jag säga till er då. Jag hoppas att alla ni som sitter där har fått fika, macka om ni vill ha det, te. Vi har en spännande dag framför oss, eller hur? God morgon och välkomna ska jag säga till er då. Jag hoppas att alla ni som sitter där har fått fika, macka om ni vill ha det, te. Vi har en spännande dag framför oss, eller hur? Vi ska prata. Konsulten Jonas Reinholdsson från Kommunlex håller en utbildningsdag i Stockholm. Under ett påhittat namn har jag anmält mig till föreläsningen. Med mig har jag en dold kamera. På plats finns ett 30-tal handläggare och chefer från kommuner över hela landet. Tidigt i föreläsningen säger han att LSS, lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade, tillämpas alldeles för generöst. Tittar man riktigt noggrant på förarbetena till LSS så ser man att den var inte tänkt att tillämpa så extensivt som den har gjorts.
Han skulle vara betydligt mer restriktiv. Enligt lagen får ekonomin inte påverka kommunens beslut om en LSS-insats. Ändå nämns flera gånger hur dyr lagen är. Och så undrar man hur mycket kostnader det handlar om. 38,5 miljarder kronor. Så det är en förhållandevis liten grupp som äter upp mycket pengar. Han ger handläggarna råd om hur de ska argumentera för att kunna ge avslag. Jag hade en brukare som ville att det var tvunget att det skulle vara dubbelbemannat när han duschade. Ja. Och det är en anledning att han ville ha så väldigt mysigt hår. Så han blev så hal. Okej, okay. Det låter spännande. Ja. Han blev så hal. Så att, ja, då är det en assistans då. Ja, han var tvungen att hålla i honom. Inte hans av dubbelstrumporna, okay. Därav dubbelbemanning. Ja. Och då sa jag det till utfallet, men att är det på ett sätt sätt om en hand? Och så får bestämma hur mycket hår han ska ha. Ja, och då måste han också indirekt bestämma mycket personal han ska ha. Och så jag skulle säga till brukaren, nu är det så att du tycker om mycket tvål och det blir väldigt halkigt och du både ramlar och personalen riskerar att slå sig. Men nu är det faktiskt så att när vi duschar dig så är det så att vi erbjuder dig en dusch med lite mindre tvål. Du får vara missnöjd med den och vi tänker inte hälla på mer tamp på Det här var fullständigt förskräckligt. Vi lät forskaren Barbro Levin se vår inspelning. Vi har ju faktiskt beslutat i total riksdagspolitisk enighet om att vi ska ha en personlig assistans som ska betona den enskildes självbestämmande och inflytande. Så jag tycker det är väldigt obehagligt att en jurist går in och driver kraftfullt en motsatt riktning och också raljerar över stödanvändarna och de assistansberättigade. Väldigt obehagligt tycker jag att det är. Kalla faktas undersökning visar att av de 100 största kommunerna i landet är det mer än hälften som anlitat Kommunlex de senaste 5 åren. Under samma period har Kommunlex omsatt drygt 25 miljoner kronor. Kommunlex är mest anlitat men långt ifrån ensamt. I vår kartläggning dyker upp flera företag som erbjuder LSS-utbildningar. Lerum, där Camilla Olofsson bor, är en av de kommuner som anlitat Kommunlex. Jag tycker det är förfärligt att det går till så. Och att kommunen använder sig av de tjänsterna som... Jag blev nästan lite chockad när du sa det första gången. Det var svårt att föreställa sig att det kunde vara så. Att man lägger pengarna på att ta in en sådan. Men det kan ju inte vara något annat syfte än att man ska göra en besparing. Konsulten Jonas Reynoldsson har även varit här i Göteborg där Jack bor. Jag är inte förvånad, är jag inte, faktiskt. För att jag har ju fått den känslan. Vad är det som händer? Liksom? Det spelar ingen roll vad jag säger. Det spelar ingen roll att jag hotar med att jag inte kommer orka ta hand om mina barn. Det spelar ingen roll. För de hittar nya argument hela tiden för att kunna ge avslag. Men först måste man ju titta på den här aktiviteten, semesterresor som man nämner i propositionen. Mm. Om den överhuvudtaget är nödvändig för goda levnadsvillkor. På föreläsningen ber kommunens handläggare om råd i olika ärenden. Här handlar det om en funktionshindrad man som vill åka på en Ålandsresa. Jag kan ju tycka att det är ganska tufft när man säger så här att ja, men du har ju faktiskt tid här, du fikar ju på stan och sen så har du faktiskt med i vårdskytteföreningen också och skjuter en gång i veckan. Det räcker upp. Jag tycker det är ganska tufft. Man kan känna att det är lite ojämnt, men låt mig då ta en ung vuxen person bara. Mm. Så jämför med befolkningen i allmänhet. Unga vuxna, de är arbetslösa, svårt att få jobb. Bara de då åker de på semesterresor eller omfattning som är ute. Lagen är tydlig med att funktionshindrade ska ge stort inflytande och medbestämmande. Men så här låter det på föreläsningen. Skulle det vara så att brukaren då tycker att jag kräver för att diktera för personalen. Nej, men så det kan du inte göra. Vi tycker att om vi gör så här med de grejerna så blir det nog goda ledningsvillkor ändå. Så det erbjuder vi. Nu sätter jag ner foten på en assistanschef. Jag säger till dig,
take it or leave it. Det är den genomförandeplanen vi erbjuder om du vill ha oss som assistansanordnare fortsatt. Och sen är diskussionen färdig. Och skulle det då innebära att vi är så... Men Kommunlex erbjuder inte bara utbildning. Företaget hjälper också kommuner att driva enskilda ärenden mot funktionshindrade i domstol. Han är ju anlitad av inte bara vår kommun utan av väldigt många kommuner. Därför att han har ett sånt, kan man säga, positivt rykte kring sig att han har en hög kompetens. Ett uppdrag gäller 9-åriga Emmy i Nynäshamn. Hon har Downs syndrom och lider av så svåra andningsuppehåll att hon kan dö om hon hamnar på rygg i sömnen. Förvaltningsrätten har slagit fast att hon måste ha övervakning. Men istället för att ge Emmy personlig assistans anlitar kommunen Jonas Reinoldsson. Vi har anlitat Reinoldsson i samband med att ärendenas beskaffenhet har blivit så pass komplexa så att vi har känt att vi har haft ett behov av att ta in en jurist externt. I kommunens överklagan till kammarrätten argumenteras för att Emmy inte ska ha en enda timmes assistans för övervakning. Det ska föräldrarna själva klara av. Men familjen får rätt även i kammarrätten. Trots det vägrar kommunen ge dem hjälp. Jag tycker att det är väldigt obehagligt att man inte efterlever domstolarnas domar. I kampen mot kommunen har Emmys föräldrar sett sig tvungna att på egen bekostnad anlita en advokat. Familjen orkar inte ställa upp i tv, men vill gärna att vi berättar om deras situation. Ja, på natten så måste de turas om att övervaka Emmy. Och sen så får de även på morgonen då försöka ta sig samman och gå till jobbet. Vi trotsar inte i enskilda ärenden. Domstolens beslut, det gör vi inte. Men om domstolen säger att hon har ett jättestort hjälpbehov, tillsyn, att hon behöver övervakning dag som natt. Hon är inte beredd att ge henne en enda timme. Det är din tolkning av så jag har inget att kommentera just kring den delen. Nynäshamns kommun har hittills betalat nästan 40 000 kronor i konsultarvodet Jonas Reinoldsson i Emmys ärende. Hur tror du familjen upplever det här att ni tar in en konsult och betalar nästan 40 000 kronor men inte beredda att satsa pengar för att ge dem personlig assistans? Det hoppas jag att familjen känner förståelse för, därför att vi gör, när vi anlitar en extern jurist så gör vi det inte som jag känner att du vill påvisa något ont uppsåt, utan vi gör det för att saken ska bli så rättvist belyst som möjligt. Jag vet att det blir bråk om det i förvaltningsrätten, men då vet ni på ett ungefär hur ni ska argumentera när ni ändå säger nej och yttrar det till domstolen. Vi kommer överens om att träffa Jonas Reinoldsson för en intervju. Men 2 dagar innan mötet ställer han in. Efter många försök lyckas vi till slut nå honom för att bestämma en ny tid. Hallå? Jag söker Jonas Reinoldsson. Vem är det som söker? Det är Jonas Ahlgren här på TV4s Kalla fakta. Ja, men jag tar ingen intervju med dig. Du har sagt på en föreläsning att funktionshinder... Kalla fakta har visat att det uppstått en lönsam marknad där konsulter hjälper kommuner att ge avslag till svårt funktionsnedsatta personer. Och vår kartläggning visar att var tredje kommun dessutom anlitat en konsult i ett enskilt LSS-ärende. Jag är en tjej, jag är en mamma liksom. Men jag håller på och har kanske 3-4 processer igång som jag sköter helt själv utan någon jurist inblandad. Och att få de här besluten då gång på gång där det är avslag, det är... Ibland vet jag inte om jag gör det, den här kampen i onödan. Skulle jag bara ge upp istället?
Alltså om syftet är att begränsa kostnaderna så är det klart att det är ett jätteproblem. För det innebär ju att man tittar bara på hur långt kan vi gå när det gäller att ge avslag. Till exempel för ledsagare eller kontaktperson utan att vi direkt bryter mot lagen. Jag är jätteorolig för utvecklingen i framtiden för att det är många illavarslande tecken. Det är enda gången som Jack väljer att inte vara med mig. Det är när de är i närheten. Eller hur? Så du pekade på mamma och så pekade du på dörren. Att jag skulle gå. Mm. Vad skulle det betyda för honom om man fick tillbaka stödfamiljen? Ja, han skulle skrika av glädje, det kan jag ju säga. Ja, det skulle betyda allt. Det skulle det. Ni kan nu fortsätta att ställa frågor till vår reporter Jonas Ahlsgren på vår Facebook-sida och tipsa oss också om vad ni tycker att vi ska granska. Nästa vecka handlar Kalla fakta om det här. Denna olyckan skulle aldrig ha skett hvis ting hade varit på ställ. Jag tänker på flygelederbiten i Sverige. Vi kanske inte delar alla slutsatser och vi anser att vi har en god säkerhetskultur.